Glas är ett viktigt material och så vanligt att vi knappt inser hur annorlunda våra liv skulle ha varit om det aldrig hade upptäckts. Vetenskapen har glaset att tacka för mycket. Tack vare glaset har man kunnat utveckla optisk utrustning. Teleskop görs bland annat med hjälp av glas. Mikroskoplinser som används till att observera en praktiskt taget osynlig värld är också gjorda av glas. Glasets mångsidighet gör att det finns överallt. Dataskärmar och tv-skärmar är gjorda av glas, liksom glasögon som vi använder för att korrigera vår syn med, glödlampor, kameraobjektiv, speglar och fönsterrutor. Glas används inte bara till vardags utan även inom alla vetenskapsområden, speciellt inom telekommunikationen, tack vare fiberoptiken.